Show us up guys, välkomna till en helt ny Emerative video. Nu står jag här i min tajta jävla tröja, för jag gillar tajta tröjor och små barn. Nej, men hur som helst, jag är tanken då att vi har en trimmad jävla moppe här. Trimma, den går i 80. Det är en jävligt trimmad moppe. Ring polisen om ni ser den här. Nej, ni behöver faktiskt inte göra det. Men nu är det så här att en glottistik bakom kameran, hur som helst, han har trimmat den här moppen, vilket är olagligt. Och vi gör ju inte olagligheter på den här kanalen, så nu är planen då att vi ska sätta tillbaks allt som det var. Vi kan dra lite om historien om den här moppen. Där kör jag. De sitter här. Lägger omkörningen på en bil. Så kommer en annan bil. Bromsar. Och så in på en trottoar som bara åker omkull lite lätt kanske. Krockar. Och moppen glider så på vägen. Ja, exakt. Röret Enoxet som satt innan. Om ni inte har sett Enox-videon så bör ni göra det. Jag kan lägga till en sån grej där uppe. Planen är då att göra en helt original. Och sen sälja. Va? Vi ska sälja MT. Ja, exakt. Kameramannen ska sälja sin MT för att få lite pengar. Men alltså ska alltså det var så här, det var jättebit här under och buckligt, och sen man ser ju på gasen den är ju lite flakt. Och styret är även snett. Den är jävligt skitig också. Aldrig sett en så här skitig i hela mitt liv. Men vi sätter igång. Vi hade tänkt att börja med att få tillbaks ECU:n saken. ECU-strypningen och va. Och lata som vi var och jävligt dumma i huvudet, så bara tog vi den närmaste saxen vi hade till oss bara. Som jag gjorde med dina bollar också. Ja. Men vi sätter igång. Det är en jävligt hård skruv som sitter här jävligt hårt. Och då får man använda sina fina impaktverktyg. Hålla i moppen nu bara. Det är typ liksom, den tar kraften från hammaren och vrider den rätt håll. Ja då. Snyggt. Ja, men nu är i alla fall bara planen att vi ska ta bort den här tanken. Hitta ECU:n här någonstans, var den nu är. Och sen får det barn typ. Fixa sladdarna så de sitter ihop. Ja men nu, let's go! Ja men grabbar, här ser vi då situationen. Jag vet inte om ni ser det, kanske ni gör. Det är i alla fall en sladd som har avklippt där. Och det är jävligt jobbigt. Jag kommer börja gråta. Kommer jag faktiskt inte göra. Men jag tänker att jag bara svarvar loss lite så här frikoppartråd. Nu har vi då lite tenn och en lödgrej. Yes. Och eftersom vi ska, det är inte så jättestarkt här. Så då bara droppar man på lite här. Så blir det lite starkare än vad det var innan i alla fall. Man ser inte så bra då. What's up guys, välkomna tillbaks till Tors mig. Där, det är inte det finaste deljobbet. Alla elektriker kommer antagligen hata mig och försöka döda mig. Det är lugnt, jag är en bra ninja och kommer skylla mig. Om ni försöker gå på mig, jag lovar er, jag kommer göra självförsvar och lite till. Yeah. Nu tejpar vi upp där så vi ska hålla man lite bättre. Man ser dock inte så jävla mycket, men... Man ser dock inte så jävla mycket, sa Angelo. Nu är det dags att inte vara så gangster och sätta tillbaks pluggen eller katalysatorn eller vad fan man kallar det. Kanske kebaben, kanske... Vad mer kan man kalla en pluggen eller? Kebaben, för det tror jag. Det är bara att sparka lite där tog. Ska jag sparka? Ja, proffsmäck. Men det är bara att ta en gummihalman och träfacken. Där har vi pluggen i, eller? Nej, vi måste ju förbättra det. Jaha, snurra på den. Ja, det tänkte ju faktiskt lite dumt, må jag tycka. Hur fan ska vi få tillbaka den då tog? Ja, men det är bara att snurra lite. Yo, what's up guys? Då har vi fått i pluggen, eller katalysatorn, eller kebaben som jag prefererar att säga. Nu ska vi höra den låten. Japp. Det låter riktigt mycket som Jonas originalmoppe. Ja. Jag tror faktiskt att varvstrypningen funkar. Det lät som det tycker jag. Och man hör att det är plugg i, vilket är en bra grej antar jag. Ja, exakt, luftburken. EGR-slangen eller vad fan heter. Om ja, det heter så, det vet inte jag. Och sen drev, fast drev behöver inte ens ta idag egentligen. Och sen styre. Åh oh, jäklar! Höjningssats på MRT. Jävligt hög MRT. En jävligt hög MRT är det vi ser. Vi har då tagit bort de fina. Hej då, jag pratar. Fan vad kaxigt sagt det där. Hej då, jag pratar. Ja, vi har i alla fall skruvat ut de skruvarna som satt där. Nu tror vi att vi ska ta bort luftboxen och skruva på luftslangen som ligger där borta. På luftboxen så att det blir bra. Men så vi gör det. Let's go. Nu står en glottistik här och jobbar med sin lilla luftburk. Det är så jävla mörkt under decembertiderna. Han står och jobbar med sin fina luftburk. Han har i alla fall fått på EGR-slangen nu. Vilket är väldigt duktigt gjort av honom. Medan han står och pillar på sin fina luftburk där. Kan jag börja med honom. Så vi kan ju också säga tiden. Ja just det. Det var så här att vi fick på luftslangen på luftboxen. Och så skulle vi sätta dit den av. Och så märkte vi att fan, den luftslangen går ju på den här sidan fjärden. Och att den inte får plats där för det är ett jävla avgasrör här. Så då, nu står han och skruvar bort den igen och skruvar dit den. Och det är ett jävla jobb. Jobb, tycker vi. Uttryckligen. Bara det vi gjorde först tog typ en halvtimme så vi måste göra om det här. Ja, exakt. Men nu kan vi det där så det går snabbare nu.
Men så länge så börjar jag byta styre. Det är lite snett. Nu har jag lossat styret lite så det sitter löst. Allting sitter fucking stenhårt och jag lyckas skruva bort en bromscylinder. Och jag känner mig så stolt över det så jag tänkte säga det här på en film. Nu har jag fått av ett fint litet kopplingsskrapp och en mobilhållare. Eftersom jag är en sån professionell youtuber, då ska jag sätta på lite timelapse här. Det jag tänkte. Hello guys, när jag skulle montera på nya gasvajern så var den för lång. Så jag tänkte då, smart som jag är, eller inte, att jag skulle ta och... Så då hade jag tänkt att jag kunde klippa bort den här. Men nu råkade jag att klippa bort knipsgrejen som tar tag i själva gasantaget. Så det är bara en sån här jävel. Men vi sätter ihop den ändå så det är så komplett som möjligt, så att säga. Då har fatbar-styret på. Eller då har, vadå? Då är fatbar-styret på. Fett bra. Och cylinderbromsen är på. Och kopplingshandtaget, en sån här backspegel, är på. Han sätter på ett rör. Han har även fått på luftboxen. Så det ser mer komplett ut nu än vad det gjorde förut. Vilket är ett steg i rätt riktning. Men vi kan starta den och se lite hur den varvar i alla fall. Kanske inte hur snabbt den går, men liksom hur den varvar och så. Nu är allt klart då, förutom att gasvagnen inte funkar. Munstycke och sen... Ja, exakt. Munstycke, värmer, drevet och kåporna. Och den är ingen reggplåt heller. Så den är ju extremt olaglig just nu, vilket inte är okej i dagens samhälle. Men ska vi köra en liten teststart och se om det låter något bättre? Eller så vänta, nu ska vi inte dö av den jävla avgasning här. Så nu öppnar vi porten här. Oj. Så nu blir vi förhoppningsvis inte i allgasarna. Ja, men kör du. Det låter faktiskt som en orgmoppe nu också. Oj, ja. Man känner ju originalmoppe-lukten. Yo, what's up guys? Bum. Jäklar. Regplåtshållare. Fan, vilken cool gasfire. Och regplåtshållare. Men jag kände den här var nog clean. Ja, den var clean. Ja, hur som helst, nu har vi tagit bort gasvajern. Vad fan har jag den? Det här är jävla höljegrejen. Så nu ska han öppna sin nya fina gasvajer. Och då kör vi på det och försöker få in den här igen. Hello guys. Nu har vi då fått på den här grejen här, så, tycker jag. Så då ska vi bara plocka på, så stoppar vi in den där. Snyggt, då är vi bara med. Du fick i den. Sådär, då kan vi testa här. Se om vi den går upp. Ja, det går uppåt i alla fall. Tjo, de är här då. Jo, what's up guys, nu är det så här att vajern var för jävla lång. Så vi har behövt ta massa jävla distanser för att skiten ska passa. Men gasvajern är för jävla lång. Så vi behövde ta och typ dra den 13 här runt motorn. Ja, jag vet inte, vi ser. Fan är det där för? Oj. Fan är det gasvagn sitter här jävla. Vad tög den är. Skitsamma. Yo, what is up guys. Nu är det då dags att markera hålen och borrhålen för blinkersen. På den nya registreringsplatshålen som man ska på. Jag har nu då tagit och markerat upp vad jag ska borra. Så då tar jag min fina borrmaskin och borrar lite lätt. Sådär, då blev det fina hål här. Det blev ju nice. Men nu är det så att jag måste borra för regplåten då. Jag har nu markerat två ställen på registreringsskylten. Så jag ska bara ta och borra igenom det. Jag visar inte den för då måste jag hålla på och blurra massa. Det blir skitjobbigt tycker jag. Då är det då två fina hål. Borrare, nyborrare till och med. Nybakare eller vad fan man vill kalla det. Nybakare. Det var lite fint sagt faktiskt. Lite förnuligt av mig. Nu får det bli en liten test start. Får se. Det ryktas som att det ska vara hög tomgång. Det rullar på fint, tycker jag. Fy fan, originalmoppen är alltså. Sorry för att det är så jävla mörkt, men nu ska jag köra en liten drive-by här för mig har sagt. Så se hur snabbt den går. Thank you.
Baby! Funky! My darling, I love you, I love you.